Den största utmaningen med det här jobbet, det är ju ändå det här att från att inte ha någonting att göra så ska jag kunna vara 100% på topp och alert och göra rätt när det krävs. Det vi fick reda på var att han hade skadat benet. Som alltid när det handlar om någon skada som är något trauma bakom, så måste vi ju tänka att det är inte alltid så att det bara är det mest uppenbara som är skadat. Man är ju alltid rädd att man skulle ha slagit i huvudet eller nacken och att benet helt enkelt gör så ont så att man inte känner det andra. Vår första uppgift är alltid att bedöma om platsen är säker. Kan inte vi vara säkra i vårt jobb så kan vi inte göra något jobb helt enkelt. Gå ombord på en liten segelbåt där det blåser ganska så rejält är inte en helt säker arbetsplats. Går jag över här bara? Ja. Det första jag ser är en man i sina bästa år, kraftigt smärtpåverkad, som ligger liksom på golvet i båten. Och jag inser att det kommer bli svårt att få den här mannen ifrån båten. Hejsan, hej Ulrika heter jag. Vad heter du? Jag heter Fredrik Mårdén. Du heter Fredrik. Och vad var det som hade hänt? Jag var på fördäck och skulle skifta ett försegel i väldigt hög sjö. Ja. Och lyfte väl några meter upp i luften och landade på smalbenet på den här rostfria punkten där fram. Så jag fick min kroppstyngd på benet på något sätt. Hur pass ont har du just nu? Ja, det gör jätteont. Det gör jätteont, ja. Det har ju varit väldigt hög sjö så jag har legat och smält. Aj, aj, aj. Med tanke på att det var sån sjögång och höga vågor blev han väldigt rädd att han skulle sköljas över bord när han låg och inte kunde komma upp på sina ben. Han hade försökt att hanka sig fast i någon slags säkerhetsanordning men inte lyckats med det. Men inget annat som du har slagit i? Du har inte slagit i huvudet eller nacken? Så, nej. Du, vi får ta och försöka kika lite grann. Det är rejält svullet alltså. Ja. När vi plockar av honom kläderna så ser vi ju att hans underben inte ser ut som det borde göra. Han är kraftigt svullen, han har en mindre sårskada och han har ju rejält ont. Han känner själv hur det kraschar i benet. Tänk om jag skulle försöka sätta en infart på dig. Då är du ju så kall och lägen. Ja, jag har frysit i flera timmar. Tror du själv att du på ett ben kommer kunna ta dig av båten? Alltså, nej. Ja, med smärtlindring. Ja, ja, men precis. Jag har dragit mig från fördäck och hit. Och hit, ja, precis. Vi börjar där. Och så tänker vi om det inte går, tänker jag. Det var en liten båt. Den låg inte stilla. Han var ganska stor. Tankarna gick mycket hur vi på ett säkert sätt, både för honom och för oss, skulle ta honom därifrån och in i ambulansen. Vi har ju som en liten tanke då att vi ska försöka hjälpa Fredrik över att han ska hoppa på ett ben. Om du vill vara lite behjälplig också. Absolut. När hans vän erbjöd sig att han kunde hjälpa till och Fredrik själv kände att han skulle kunna stödja på sitt friska ben, så bestämde vi att vi skulle prova. Vi börjar med den här planen och går inte den så får vi tänka om. Ulrika, Fredrik bak till. Kanske i byxorna eller någonting och jag här. Precis. Du ger mig och så är du ärlig hur det känns. Det kan också vara något att det är lite snurrigt när du kommer upp efter att ha legat så länge här. Bra, jättefint. Om du kan komma upp lite mer med det friska, bra, starkt. Fan, det går inte att räta på det här trasiga benet. Nej. Är detta rimligt, Fredrik, eller ska vi ge upp? Har vi något alternativ?